Vi bjuder er 200 meter bröstsim herrar och till finalen har vi följande kvalificerade i finalen. In the final, lane number one, bana 1. Representing Väsby Simsällskap Sweden, Carl Frylmark. Bana nummer 2, in lane number 2. Representing Schwimmgemeinschaft Frankfurt, Germany, Marco Koch. Bana 3, in lane number 3. Representing Lithuania, Andrius Sidlauskas. Bana 4, in lane number 4. Representing Czech swimming team, Matej Sabojnik. Bana nummer 5, in lane number 5. Representing Finland, Matti Mattsson. Bana 6, in lane number 6. Representing Kungsbacka Simsällskap Sweden, Erik Persson. Bana 7, in lane number 7. Representing Greece, Savas Tomoglou. Och på bana 8, in lane number 8. Representing Bergen, Norway, Øystein Breivik. Det är dags att dra igång kvällens finaler. 200... Tjeckiens Matej Sabojnik snabbast i försöken i morse då han gick in på ett nytt personbästa 2.12.30, men ganska tajt, bara 900 delar snabbare än Finlands Matti Mattsson. Och sen så då har vi på bana 3 Andrius Sidlauskas från Litauen, och så givetvis då på bana nummer 6 Kungsbackas och Sveriges egna Erik Persson. Kommer vi upp mot 50 meter och då har vi då Sidlauskas i tät position och gör en öppning på 29.39, och då är det bara 500 delar då före Matej och Matti. Ett jämnt väl samlat hit nu upp mot 100 meter. Tre herrar, eller fyra herrar mer eller mindre på rad med... Ja, det är väl Erik Persson som ser ut att gå väldigt starkt där ute på bana nummer 6. Är det möjligt så att vi har Erik uppe i topp? Jo, då, det är det. Erik öppnar här på 1.02.10 före då Matti Mattsson. Och sen så är det Matej Sabojnik på en tredje plats. Fin öppning av Erik Persson i täten. Han hade 1.01.46 när han slog sitt svenska rekord på distansen i maj månad förra året. Upp mot 3.50 kommer vi allt närmare. Det är Persson, det är Mattsson och det är Sabojnik som ser ut att göra upp om den första segern i Swim Open 2022. Erik Persson är det den här ändå som vände först in på den sista 50:an efter den tredje 50 på 33.40. Då har han en ledning med 2500 delar före Finlands Matti Mattsson. Och så är det Tjeckiens Matej Sabojnik på en tredje plats i sekunden bakom dessa två herrar uppe i topp. 25 meter kvar och simma. Erik Persson, Matti Mattsson, Matej Sabojnik. Det är de som kommer att ta hand om medaljerna på den första distansen. Och det ser väl ut att bli en hemmaseger. Erik Persson på väg mot mål. Publiken tar i från tårna. Erik Persson upp mot den första finalsegern i Swim Open Stockholm 2022. Och vi får en segertid där för Erik på 2.09.16. The winner in 200 meter breaststroke, men from Kungsbacka, Sweden, Erik Persson, and the time 2.09.16. Vinner då för Finlands Matti Mattsson med tiden 2.10.27, och på tredje platsen Tjeckiens Matej Sabojnik med tiden 2.10.40.